Läget i Europa, Gösta, det är spritens fel. Det är fel på spriten. Ja, men det är spritens fel att det ser ut som det gör. Jag menar, det ser ut som efter en röjarskiva. Kaos. Röjarskiva? Mm, det var precis vad det var när Churchill, Stalin och Roosevelt träffades på Jalta. Jalta? Det var på Malta de träffades? Nej, det var på Jalta. Det finns väl ingen som heter Risala Jalta, eller? Stalin och Churchill var så packade på Jalta så de visste inte om det var notan eller Europa som de delade upp. Så var inte systemets fel då? Exakt. Bengtsson, är det spriten som har fört er hit nu igen? Sprit? Har du det här? Svenskarnas spritvanor oroar myndigheterna. Sedan det visar sig att vi vräker i oss mera alkohol nu än vad vi gjorde förra året. Några förbud vill vi inte vara med om, säger Gabriel Romanus. Däremot, erfar exakt, har man vissa planer på att göra alkoholen mera svåråtkomlig. Hej! Hej, hej. Nu, det här är en nitlåt. Jag bara chans. Men det här var en vinstlåt. Då prövar jag julet. Julet, ja, det blir 200 kronor det. Ja. Du vann. Kajsa, jag har en vinst här. Jaha, julet. Det blir en trevlig och nykter helg. Det var synd. Bättre lycka nästa gång. Tack. Det var kul att få komma fram i alla fall. Mm. Hej, hur är jag? Här har vi en vinst till. Nej! Det är inte klok! Det är 200 kronor. Idag igen! Varsågod! Julet. Ja. Det är klok! Det är inte klok! Tack ska du ha det till! Bra! Ska jag be mig hälsa till min fru? Du kan sätta på käket nu. Ja, och vart är du på väg? Hem. Ja, vad har du där då? En Tinto, jag vann den där inne. Där. Ja, har du någon nyttjanderättsintyg då? Vad sa du? Nyttjanderättsintyg. Vad är det? Ja, det måste man ha. Nej, men... Ja, det där skulle du ha tänkt på tidigare. Den mest krävande maratondans som någonsin arrangerats i USA varade från den 29 augusti 1930 till den 1 april 1931. Prissumman var $2,000, ungefär 40 cent i timmen. Myndigheterna stoppade till slut dansen. Ja, och det berodde på att de dansande hade fått så låga fotvalv som fick dansa i sopptallrikar. Ja, förlåt. Skulle damen vilja blåsa i den här ballongen? Ja, men jag hade druckit nu. Blås. Nej, lite till. Ja, ett tag till, tack. Tack. Ja, så där. Nu räcker det nog. Tack, tack, tack. Ja, det är så att vi ska ha personalfest och det är så fruktansvärt jobbigt att blåsa upp alla ballongerna. Gösta, nu låtsas vi att du är en invandrare. Invandrare? Då ska jag först ta en björn. Itta. Nu ska vi ha hemspråksundervisning. Det ska vi alls inte ha. Nu ska vi slåss med raggare. Nej, jag är doktor och du är invandrare. Jag är invandrare, du är doktor. Mm. Var du doktor? På Avundsjukhuset. Avundsjukhuset? Mm. Det är nämligen så här att när ni kommer hit så har ni någonting som ni kallar för solidaritet, tror jag. Och social medkänsla och patos, va? Men om ni ska inlämmas i vårt samhälle så måste ni lära er våran människosyn. Säg efter mig de svenska budorden. Säg efter mig. Efter mig? Mm. Högmod. Högmod. Avund. Avund. Vrede. Vrede. Lättja. Lättja. Girighet. Girighet. Frosseri. Frosseri. Du glömde en. Glömde? Otukt. Otukt mot överårig. Jag ska bara säga tre saker. Akta dig!
Slarvig typ den där skift. Mm. Han borde nog fundera på att skaffa sin hatthängare. Mm. Ja, tack. Jag skulle ha en flaska starköl. Starköl? Mm. Vad ska vi ta då? Ja. En liten god sak idag då? Vad kostar Kaltenberg? Kaltenberg, underbart öl. 11 kronor. Ja, bra. Då tar en sån. Ja. Hur många? En. En? Nej, man dricker alltid två. Man måste alltid dricka två. Det är bayerskt. Tyskt. Tyskt öl är det. Åh, oh, vi har ett fint backpris idag. 245 kronor för en hel back Kaltenberg. Så, nu kommer det bli riktigt roligt här innan middagen. Vad ska det vara till middagen? Jag ska... Ja, tritt eller rött? Kyckling. Kyckling? Ja. Då kanske något vitt vin passar bra. Nej, vi tar rött. Rött. Vet ni vad vi har fått in? Chateau Neuf de Pape. Där har vi Chateau Neuf de Pape. Kostar bara 418 kronor. Det räcker med en flaska, men man ska inte dricka mer av just det vinet. Så, vad ska vi ta efter innan desserten? Skulle jag rekommendera en liten gin tonic. Frugan blir kort på det, jag lovar. Och kaffet, kaffet. Ska vi ta en liten Remy Martin? Ja. Ja, vad ska vi avsluta kvällen med då? Skumpa i badet, va? Då tar vi väl lite Moët Chandon. Åh, vilken rolig nota det här blir. Så, 5823 kronor och 50 öre. Jag har bara 11,50. 11,50? Det kunde ni väl ha sagt tidigare? Ut! Vid de olympiska felen för sexuellt avvikande har idag rapporterats flera bra resultat av de svenska deltagarna. På friidrottsstadion satte Torsken Tegner nytt svenskt rekord i kast med liten bög. Däremot misslyckades Ingoalla i kast med liten handväska. Han hade hemska kvar, har vi hört. Häckfinalen bjöd på ett nytt världsrekord 4 dagar. Fribrottningen har däremot ännu inte börjat eftersom deltagarna inte har kommit ut ur bastun, rapporterar vår utsände Blank Andersson direkt från bastun.
Och här ett sent telegram, tack för det. I dragracingfinalen hamnade Doris Gay på andra platsen. Det kan man kalla en flink man. Har du någon kommentar, Gösta? Ja, det som fick mig att kikna lite var väl sex dagars på homosexuella saxofonister. Och inga sadlar hade de? Nej, de såg lite uttråkade ut i uppförsbackarna. Ja, och du vet väl att brott inte lönar sig. Det är så himla bra arbetstider. Hörru Torsten, har du hört om den där gubben Lundin? Han hade varit på gäst i Sorsö och gjort sig en glad kväll. Han var bra bedagad kan man säga och stadgad. Och går ut och så går han rakt in i en jävla lyktstolpe som smäller till så han ligger raklång på gatan. Han reser sig upp och så borstar han av sig. Sen går han 10 meter till och rakt in i nästa lyktstolpe. Och far omkull i skiten där. Då reser han sig upp och så borstar han av sig. Så säger han, nu går jag ta mig fan inte en meter till först det där jävla fackeltåget dragit förbi. Hejsan, välkomna till Vuxen Hike. Nu är det så att vårt överflödssamhälle har även drabbat djurvärlden. Höga kolesterolhalter har uppmätts hos ekorrar och hararnas tänder blir allt sämre. Det är inget bra. Därför har man utrustat några av de här ekorrarna med så kallade Geigert-mätare. En vanlig liten ekorre, den väger som mest ungefär 4 hektar när den är som störst i 30-årsåldern. Men nu finns det ekorrar som väger till och med 160 Geigert på Hagge-mätaren då. Det är väldigt, väldigt mycket. Detta har inneburit stora belastningsskador för snårskogen. Men det värsta av allt, de här ekorrarna, de ofredar småflickor på väg till ridskolan. Vi tänder på flickor i ridstövlar, säger ekorrarnas talesman Buskmargit och mig. Det var allt från Kotte Wallin från Gräsmark. Tänk om 30 bast bara. Vadå då? Ja, men undrar vad fan vi pular med då? Va? Vad fan dirrar de? Jag får mitt ben. Nej, jag med. Nå, du, vi kanske dirrar hela bunten. Jag bara direktör Andersson. Fy fan vad groovy! Oh. Banky! Yeah! Give it to me! Good! Så med den här dealen kan vi katta hela räntekören med 8% bara. No problems. Ja, och sen delar vi rappapucka med investmentboysen. Rakt av va? Visst, ni har trygga hela prylen folks. Cool. Ni hajar real business. Om ni fluktar loss på kurvtägen här, så ska ni se att den pekar med en råmaxad lutning straight upp mot Kärseba. Bäst i hela branschen. Yeah, man. Wow, vad groovy. Let's do business, ba. Hur går det med dina språkstudier, Ivan? Bra som fan. Lära både svenska och engelska samtidigt. Gör att två flugor på smällen. Dancing.
snart vet man inte vad man ska göra för att få bort ungdomarna från gatorna. Farsan tyckte när jag var ung att han skulle engagera sig och visa hur man byggde en bra och pålitlig brännvinsapparat. Men idag hade han inte gjort sig intressant med så enkla medel. Idag rånas det bara en kiosk eller knackas ner någon pensionär och rycker till sig en handväska. Så har man till livets nödtorft en bra omgång kläder och en sportbil att skjutsa damerna till och från inne i krogarna med. Moral, moral. Jag var bättre än Jompa. Men Jompa, han var ju inte dålig han heller. Men jag tyckte att Stig var... Han var bra. Men... han var en... Tompa. Och säga vad man vill om Berra, men han vet att han har fått nog. Den brittiske viceamiralen Sir Edward Vernon kallades Old Grog därför att han bar en jacka i ett slags kamelhårstyg som kallades Grog. När han 1740 gav order om att romransonerna skulle späs ut med vatten för att det var för mycket fylleslagsmål ombord, så döpte gamla sjöbjörnar om den här drycken till Grog. Och av kamelhårstyget gjorde han tecknade kortfilmer och kallade sig för Gustav Bergendahl. Du säger bara nej och nej och nej. Men när du säger nej, menar du då verkligen nej? Nej. Nu kommer en riktig allätare. Michel Lotito från Grenoble i Frankrike. Hans diet har sedan 1966 inkluderat 10 cyklar, en kundvagn och ett kalorifattigt flygplan, en Cessna. Han sägs vara det enda exemplet på jorden där en kista med handtag och allt slutat sina dagar inuti en människa. Snacka om kista. Jo, fröken, varför får man inte dricka ur flaskan? Jo, men det får man visst det, för då håller man ju på etiketten. Vet du, man märker att man är berusad. Nej. Och det är när man känns intelligent och inte kan uttala det. Nej, så jag skulle ha något in så man blir lite... Ja, du vet... Ja, jag har det här. Hur blir jag på det då? Nej, det ska inte vara svårt. Det ska vara lite mer... Kan de inte rädda elefanterna? Ja, vi har ett annat bil här också, som heter Trevligt, som heter Mendoza. Jaha. Hur verkar det då? Ja, man är så här, inte så. Det ska vara mer liksom rättvisa nu. Det ska vara sånt vi, va? Ja, vi har ju ett lite tyngre bil också, då vi har ju blivit med bandolino. Ja, och det då, hur verkar det? Ja, man är här. Nej, det ska vara lite som en revolution. Alltså, förstår du? Sen har vi det här. Det är ju en spetsig sak. Explorer. Ja, hur är det då? Ja, det är... Ja, då tar vi det där. Så blir det 350 kronor. De gamla vikingarna, de navigerade med hjälp av fåglarnas instinkt. De tog med sig korpar ombord. Och så släppte de dem en i taget när de seglade västerut. Om korpen flög tillbaks i den kurs som hade kommit ifrån fortsatte vikingarna i den ursprungliga kursen. Men när korpen flög åt något annat håll så ändrade skeppen kurs och följde flygvägen för att söka efter nytt land. Ja, vikingarna ja, men Lasse Stefans, hur navigerade de då? New blue jeans.
never mind to betray. The sentence is all my own, and the price is to watch it fade. As I turned to go, you looked at me for half a second, an open invitation for me to go. Om man bortser från personalen så innehas rekordet av att ha sett samma film flest gånger av Mrs. Myra Franklin från Cardiff i Wales. Hon har sett Sound of Music inte mindre än 864 gånger. En del har jag ju ingenting. Hej Gösta! Hej Totte! Vet du vad det här är? Det är en pinne. Pinne. Ko. Lada. Pinne, ko, lada. Pinne colada. Pinne colada. Exakt. Hej då. Tack. Gin tonic. Och jag älskar gin tonic. Det är så uppfriskande. Allra helst om man har en liten citronskiva och massor av is. Mm. Gin är också ett afrodisiakum. Man blir kåt av det. Fast det är en sak som är väldigt konstigt med gin tonic tycker jag, som jag har lagt märke till. Och det är att om jag går och lägger mig klockan 12 till exempel på natten, så vaknar jag redan efter 5 timmar och är kissnödig. Mm. Och då är det ginnen som vill komma ut, som tränger på. Och toniken är alltså lite trögare, för att inte förrän 2 timmar senare, alltså klockan 7, så vill toniken ut. Och det är det jag tycker är så konstigt. Jag menar, är toniken segare eller trögare? Eller har större densitet på något sätt? Jag vet inte. Det är något som är märkligt. Och ja, man ska, kanske skulle fråga de här lärda herrarna i Lund hur det hänger ihop. Va? Vadå, hur jag vet att det är ginnen som kommer fortare än toniken?
Jo, men det är enkelt för att den största kvantiteten kissar jag klockan 5. Och då måste det ju helt enkelt vara ginnen. 5 oktober, då har jag namnsdag. Va? Heter du Brage? Det trodde jag var en herr, Jonne. Jag heter varken Jonne eller Brage. Bror är det stolta namn jag bär. Du har väl hört talas om 5 oktoberrörelsen? Gudebackup. Jag skulle vilja gifta om mig med min förra fru. Vad säger hon om det då? Hon vill inte. Hon tror bara att jag är ute efter mina pengar. Hej, Tomsan. Det var från Taxi Stockholm. Åh nej, inte nu igen. Vart vill du åka? Ja, ingenstans. Åh, jo, kläm fram med det nu. Jag vill inte ha någon taxi förrän jag säger till att jag vill ha en taxi. Har ni inte sett ej taxiskylten än själva? Men vi har så många fina körningar inne just nu. Ja, men jag vill inte ha någon taxi. Jo, då. Ursäkta. Ja, hallå? Välkommen till taxi. Det är nu många bilar lediga. Alla kommer hem till dig genast. Men var inte orolig. Jag vill inte. Nej. Släpp mig. Nej, men jag vill inte åka taxi. Kolla här, Gösta. Har du sett så många föreningar det finns för fred? Den här, va? Homosexuella biodlares pupillkassa för fredens bevarande. Mm. Transvestitiska järnvägar, sångkör för fred. Ja, den här också. Svenska freds- och skilsmässeförbundet. Mm. Norska rälsbussreparatörer mot krig. Och den här lesbiska skolpoliser för fred. Tillfälliga barnvaktares förening för spår och fredsbevarande. Ja, igår vet du, jag körde om med en sån här trafikpackspel på Sockenvägen. Vet du. Då hade de en sån här bakrutestekal och då stod det homosexuella motorcykelpoliser för fredens bevarande. Intressant det där. Exakt. Åh, vilket lysande vernissage vi där. Fantastiskt. Ja, måste helt enkelt köpa. Åh, det måste framåt. Ja, vilken utveckling. Bara senast. Oj, ja, det är överlägsen intunistiska perioden. Ja, jag har otroligt. Och så djupt politiskt. Ja, det är verkligen verkligt knäet skrivet på borgerskapet. Ja, det var väldigt svårt att veta vilket vi ska välja. Jag vet inte. Någon måste vi ha. Ja. Men vad vill du? Det där tycker jag nog är ganska överlägsen av andra. Ja, jag tycker de är lika bra allihopa. Och det är någonting i blicken där som jag tycker du är det? Men den här, ja, nej. Ja. Den polska skådespelaren Helena Modjeska var populär för sin realistiska och samtidigt känslofyllda framställningskonst. En gång hade hon en uppläsning vid en middag. Och hon läste på sitt modersmål för massa besökare och inbjudna som inte kunde polska. Och när hon slutade så grät hon. Det visade sig att hon hade bara läst upp det polska alfabetet. He brings me coffee in my favorite cup. That's why I know, yeah, I know, the hallelujah, I just love him so. When I'm in trouble and I have no friends, I know he goes with me until the end. Everybody asks me how I know. I smile at them and says he told me so. That's how I know, yeah, I know, hallelujah, I just love him so. Now if I call him on a telephone and tell him that I'm all alone, by the time I count from 1 to 4, I hear him on my door.
in the evening when the sun goes down, when there is nobody else around. He kisses me and then he holds me tight and tells me, baby, everything's all right. That's how I know, yeah, I know. Oh, hallelujah, I just love him so. Now if I call him on a telephone and tell him that I'm all alone, by the time I count from 1 to 4, I hear him on my door. In the evening when the sun goes down, I know he always gotta be around. That's why I know, yeah, I know. Hallelujah, I just love him so. Love him so. Yeah. Röker du? Dricker du sprit då? Springer du efter brallisar? Har inga laster? Åh, oh, jag ljuger så förbannat. Skatteförvaltningen i Stockholm. Ja, god dag. Jag har fått ett litet problem. Vilken församling? Ja, det vet jag inte riktigt. Vad gäller saken då? Jag har bara ett litet skatteproblem. Hur litet? Tja, så här litet ungefär. Närmare. Ja, så litet. Ett ögonblick. Avdelningen för så här små skatteproblem. Ja, god dag. Det är så att jag har fått tillbaka lite för mycket på skatten och nu vill jag gärna på ett samvetsgrant sätt återbetala dessa medel till samhällets fromma, så att säga. Hur mycket lite för mycket rör det sig om? 1 krona och 35 öre. Nej, ja, det är inte jag som har hand om det. Nej, vem har hand om det? Det vet väl inte jag. Växeln. God dag, det är bara jag igen. Namn, skonummer och adress. Skonummer? Nej, men det gäller ju bara ett litet skatteproblem. De tar bara emot helgfria torsdagar mellan 8 och 59.00. Dock i sommartid de tar emot lite nu och då mellan 07.00 och 07.15 på tisdagar och jämna veckor i månader som börjar med Q. Q? Ja, som Kuni, Kuli och November, knäppskalle. Hon som handlar om de vanliga fall har i alla fall fått hand om helt andra fall. Dessutom är det 13 samtal före, vill ni vänta? Nej, kan inte jag få tala med någon annan? Ett ögonblick. Någon annan? Förlåt? Ja, söker ni någon annan? Ja, just det. Ja, det gör det. Jaha. Var det något annat annars kopplat till ytterligare någon annan? Ytterligare någon annan? Nej, kan jag få växeln? Få, ett ögonblick. Ja, god dag. Kan ni inte direktnumret? Ja, men jag vet ju inte ens vart jag ska. Varför ringer de människa? Ja, det vet du fan. Ett ögonblick, då kopplar jag ner. Telefonvakten, vem i helvetet söker ni? Helvetet? Nej, men herregud. Då kopplar jag upp igen. Växeln. Vill ni betala tillbaka till exempel 1,35? Ja, ja. Hur kunde ni gissa det? Jag menar, här har jag ringt eller blivit kopplad till den ena idioten efter den andra, så får jag tala med en sån vettig människa som ni. Handläggaren för sånt är på lunch, inskolningskurs och sammanträde fram till november. Ja, men det heter inte knovember. Det är datans fel. Hur mycket gällde det? 1 krona och 35 öre. Ett ögonblick. Prielevens ansök har ju påverkat det. 1 krona och 35 öre, så att det är betalningar. Ja, god dag. Mitt namn är Harry Svensson. Vad heter det? Ögonblick, just det. Kopplat till namngivningen. Namngivningen, vad heter ni? Harry Svensson. Ett ögonblick. Harryavdelning, vilket efternamn? Svensson. Tyvärr, vi tar bara mot Hultblad, Grönqvist och Bengtsson. Växeln. Men hjälp! Avdelningen för akut skattehjälp. Men jag blir tokig. Växeln. Ja, men vad är detta för ett dårhus? Skatteförvaltningen i Stockholm. Ja, här sitter jag med departementsrådet Leopard. Vad har ni hittat på nu då? Ja, det är faktiskt lite pinsamt. Vi har nämligen kommit på att de här människorna som följer anvisningarna, som har rätt slutsiffra,
som besiktar bilen utan anmärkning, som kör 90 och pissar i öskaret, de är inte lyckliga. Är de inte lyckliga? Nej, dessa så kallade bästingar är ett gissel för samhället och medmänniskorna. De skriver insändare, de ringer till klagomuren, de ringer ner polisväxlarna och tipsar. Och därför har vi då tillsammans med Vikinglinjen inlett ett samarbete. Med Vikinglinjen? Ni tar ut dem på sjön alltså? Ja, vi tar ut bästingarna på sjön där de får lära sig att ta en nubbe till sillen. Och vi har engagerat Ingemar Johansson så att de får se hur ett riktigt krogslagsmål går till. Hur går det då? Går mycket bra. Efter några dagar så finns det till och med bästingar som får sova över hos den åländska polisen och åker fast för varusmuggling av både sprit och cigaretter. Och på dansgolvet klagar damerna över så kallade bästingbett. Hur får man bort dem då? Ja, det går utmärkt med bitlök. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Oop, oop, dee-doo. I wanna be kissed by you, just you, and nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than feel a desire to make you my own. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I couldn't aspire to anything higher than feel a desire to make you my own. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Boop boop be doo. Boop boop be doo. Boop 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 be doo. Boop li boop doop. Ja. Eugen Scheifflin var en välmenande idealist och svärmare som 1890 inledde ett projekt för att överföra alla fåglar som nämns av Shakespeare till Amerika. Eftersom starar olyckligtvis nämns i Henrik den fjärde så släppte starar fria Central Park. Det förekommer nu i miljoner och ställer till förtret genom att föra ett förskräckligt oväsen. Man befarar att starplågan kommer att bli lika långvarig som Shakespeares verk. Jag har sett filmen. Filmen? Mm. Star is born. Ni påstår att den anklagade stal pengarna ur er BH, frugan Svensson. Ja. Ja, men varför försvarar ni inte då? Jag visste inte att det var pengarna han var ute efter. Oj. Hej, Gösta. Hej, Totte. Hur mår du? Bra, tack. Den här då? Arm. Rön. En. Arm. En. S. Arm. En. S. Calypso. Samba. Arm. En. S. Samba. S.
central. Arméns samba central. Exakt. Hej då. Ja, skål då på er flickor. Skål, skål. Trevligt att se er. Mm. Ja, det var den. Ja, lilla. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Och så försöker ta in lite rysk kaviar. Åh, jag tackar, ja. Men inget knussel utan ta in hela tuben. Ja. Ja, vi kan väl försöka se lite positivt på det här. Mm. Vi egentligen har vunnit i Bellmanlotten. Ja, visst, det är jätteroligt. Men vi håller på att tala om det här. Bellmanlotten är 30 år. Äntligen vinner vi högsta vinsten. Du kan väl försöka se lite glad ut. Ja, men vad ska vi göra med han då? Var du tjej, man, skulle du tacka nej? Man, om en kar sån som du kom och fråga, får jag lov, aldrig skulle du våga. Du förstår, man, stripigt hår, man, går ej an, man, om man inte är man. Man, om du var tjej kunde du ej stå mot en vägg full som ett ägg ur din kropp. Bjöd hon upp, fick han en propp. Nej, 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 man, sånt gick inte för dig. Jag tänkte om du, man, vore fru, man, då fick du, man, inte sitta som nu. Nej, tyvärr, inga bord, lilla damen. Så försvinn, man, ingen gin, man. Väv och spinn, man, hem och titta på lim. Man, om du var brud, herre min gud, fick du ha kamp, ta stenogram, fast du har mens. Kompetens trodde din känns likadant. Man, om du heter Susanne, man. Och förungar ibland, man. Och när pappa försvann, man, kanske inte du hann, man. Ta det jobbet du kan, man. Är beskrivningen sann, man? Vi får ta som en man. Goddag, goddag. Kan jag hjälpa till? Ja, goddag. Nej, vi tänkte väl titta lite grann först. Ja, det är så att Tusse här. Torsten. Min man, han har födelsedag och då tänkte vi köpa något fint, hänga upp hemma. Vad trevligt. Vad skulle det vara? Ja, vi hade tänkt oss något stor, någon stor tavla behöver vi. Storleken har ingen betydelse. Nu är det så att soffan i vardagsrummet är väldigt lång, så vi tänkte ha en då som passar ovanför. Jag förstår så väl. Vi kan väl titta här lite grann. Mm. Hade ni tänkt er något speciellt? Landskap, tror jag. Båt. Nej. Titta här. Ja, den lilla horan. Förlåt? Ja, den heter egentligen Den kåta horan blir påsatt utav två negrer i Marseilles hamn, men vi brukar för enkelhetens skull kalla den för horan. Det är en Rorschach. Fritz. Nej,
Emil Rorschacki. Ja, nej, men titta där kanske. Ja, jag visste väl, det är den inte härlig, va? Spankingfest i Buschenwald, det är en Egon Schnittke. Men vi har också den här 72 sprut på 90 minuter. Jürgen Kratz, han tillhör Hasslerskolan. Det är också en fin sak. Mm. Hasslersson, jaha. Men de är väl ganska dyra kanske? Ja, det är klart, de är ju inte billiga, det är de inte, men det är en investering, det är det. Och om ni hade tänkt er något sådär lite extra, men det är klart, man får ju, det frestar ju på lite grann ekonomiskt, det gör det. Men den där, Tusse, titta, den är väl stor? Ja, det såg jag direkt, ni är kännare, sånt ser man direkt. Det där är alltså en äkta snapppainting, två prostituerade lemlästade i en husvagn. Om den kan jag bara säga att det finns den, och sen finns det absolut ingenting. Jag förstod att ni skulle falla för den på direkten. Det där är, ni har inga kyller. Ursäkta? Ja, ni har dalkyller. Tuss, han menar Carl Larsson. Son? Tyvärr, han lever verkligen inte upp till våra konstnärliga krav. Ni har ingenting alltså med de här kyllorna som doppar sina... Men min herre, är så faktiskt att ni kan gå över till den tobakshandeln där över. Där har de faktiskt den typen av bilder som ni är intresserade av. Vi tar den där, de två prostituerade lemlästade husvagnen. Det gör vi, Tusse. Ja visst, det lillaste levandet, ursäkta mig att jag brusade upp på det där tråkiga sättet. Ja, det är ju bara min födelsedag. Tusse, du har aldrig förstått det på konst. Nej, förlåt. Det är ju egentligen inte så svårt. Det gäller bara att vara fri i sinnet. Man får alltså inte se till ytan, utan bilden skapar man ju i huvudet. Det ser ut som en älg. Tusse. Martin van Butchell var en engelsk excentriker som levde från 1735 till 1812. I hans giftermålskontrakt stod att han fick behålla vissa saker ända så länge hans hustru förblev ovan jord. När hon dog balsamerade han henne, klädde henne i bröllopskläder och placerade henne i ett glasskåp i salongen. Hon blev en stor attraktion och Butchell presenterade henne alltid som min kära hedangångna. När han gifte om sig ville den nya frun inte ha den bevarade damen kvar. Butchell gick med på att flytta henne om hon förblev ovan jord. Och han donerade henne till medicinhögskolan där hon var utställd tills hon kremerades av en bomb i maj 1941. Ja, de fick ju också behålla sina legitimationer. Exakt. Linda. God dag. God dag. Skulle jag vilja göra en alkoholtest på er. Men jag har inte druckit. Jönsson, hämta ut oss. Var kommer ni ifrån? Hemifrån. Ja, tackar jag. Det är nu ett svenskt rekord. Får jag åka nu? Ja, visst. Nu ska du åka hårdare ett tag hos spritmissbruken. Elverket och regeringen samarbete. Ja, och sen tar jag dansmeny 2. Ja, tack. Och någonting att dricka? Ja, jag vill gärna ha ett glas vin. Vin? Mm, ett glas vin. Ska det vara nödvändigt? Va? Jag vet inte, men jag vill gärna ha ett glas vin. Ja, tack. Och det var vin vi ville ha. Jajamensan. Ja, då har vi husets vin idag. Mm, det går bra. Går det bra? Ja, tack. Så. Varsågod och drick. Tack så mycket. Au! Oh.
hänt vad stark ström de har kopplat på idag. Det är alltid starkare på helgerna. Men det är ju ändå fredag. Some chill.